Loggen! Tja! Coolworks-bakstället ska jag idag i tanken. I lilla Supran. Så just nu så håller vi på att ta bort original-tripoden på V160-lådan. Så, men den var inte jättelätt att komma åt, så vi ska hissa ner lådan lite. Så den ska ju ner i hålet här, men den här lilla tripoden är i vägen för att Coolworks-bakstället har en egen... Den är ledad runt sin egen axel här, medan originalspaken är ju ledad runt den axeln. Men det nya spakstället ska gå här, så är den här i vägen, så den måste väck. Och det ska vi då hoppa in här. Här. Och så ska vi ha bort då den här, för att Coolworks spakstället kommer ligga här och åka fram och tillbaka och höger till vänster. Så vi måste åt den bulten, en bult där inne, den och den. Men jag tänkte vi ska ta bort den här bryggan för att få ner hela lådan lite och göra det enklare för oss. Tack, hej! Så, då har vi tagit av bultarna och den här lilla tripoden är redo att ta sig av. Så nu har vi bara länkaget här kvar in till växellådan och den här ska fästas i spakstället uppe där. Litet smakprov på spakställsmonteringen. Vi var tvungna att borra om länkageadaptern. Det är M8 original och spakstället kräver, eller det är M10 bulthål i spakstället, så vi har fått borra upp den där till M10. Och nu håller vi på att justera in växellägena. Och då börjar vi med att lägga den hela vägen bak till backen där vi inte får fram den i femman. Fortsätter att trycka fram den till vi får han i femman. När vi får han i femman så hittar vi det läget här och lägger han emot där, så där har vi femman, sexan så. Sen spänner man åt den här lilla insektsskruven här uppe, så sitter den fast. Sen gör man likadant åt andra hållet. Och sen även för att få in backen då så trycker man i den här backspärren och så säger att vi har satt den i fel hål, den ska vara i det främre hålet. Men ja, ni hajar principen. Yes. Nu har vi bara provisoriskt typ fäst upp den, så det ska vi fixa till med. Sätta lite mer rejält sen, för det blir ju skicka växlar rejält på den här även. Vad har du här? Aha. Oj. Tadam! Big package. Handle with care. Vad kan det här vara? Jag tänker jag håller lite på det. Detta är ju då mitt paket. Men Marta har hämtat lite grejer från Mora. Ja, lite större. Lite skillnad. Har du inte kvar den gamla? Nej, den är såld. Ja, just det. Vad synd. Jag tänkte att vi kunde jämföra lite. Vi som såg den gamla säger att den här är betydligt grövre. 3,5 tum, ja, till och med. Upp med grejer. Drivaxlar. Något att tillägga? Bra. Ska vi hämta in den stora klumpen? Eller klarar du det själv? Nej. Ett styck kardan, ett styck drivaxlar och ett styck diff. Klägg. Jag fick ju med 2 utväxlingar till diffen. I diffen sitter det en 367 utväxling. Så fick jag med en 3226 utväxling vid sidan av. Och den är helt splice ny då. Detta är den utväxlingen jag hade i min förra diff. Men jag tänkte testa med den som sitter i nu. Och se hur det funkar med den. Åkt långt för det här, har vi ju. Ja, vi åkte till Mora igår. Det var väl 12 timmar i bilen ungefär. Och sen fick jag ju med en ny kardan. 3,5 tums. Tog den här från PHR eller något sånt där. Den är ganska smidig för att sätta upp den där och sen så bara kan du dra i den här för att montera den lättare då. Ja, det är väldigt tacksamt sen när vi ska hinka upp den. Ja. Sen fick jag med 2 uppsättningar drivaxlar.
också. Och sen har jag kvar mina som satt på. Och du har ju 6 stycken då ju. Hur många som helst att ta sönder. Jag tänkte snacka lite om min motor i detta avsnittet. Så vi börjar väl. Insug från LMR. Det är väl typ no-name insug. Billigt fräst. Alltid ett svep då. 90 mm spjäll. Verkar vara ganska schysst kvalitet på sakerna. Jäkligt snyggt. Snygg finish. Och det kom med fuel rail. Så man fick till både spjäll, själva insuget och fuel rail i paketet då. Och sedan har jag monterat mina spridare. 2400 cc Siemens Deka. 6 stycken då eftersom att det är en 6-cylindrig motor. De ska vara väldigt uppskattade i alla fall va? Ja. De här spridarna. Eller många som vi har stött på som har haft de här spridarna har sagt att det är toppenspridare. Ja, de kostar lite men de säger att de ska vara... De är bra tydligen. Så då är chansen inte den här gången. Sedan har vi en fluiddämpare här nere då. Vi byter bort original svänghjul mot en fluiddämpare då. Det är väl typ en av de uppgraderingar man bör göra. När man bygger smid tänker du eller generellt när man... Generellt, alltså går original svänghjulsdämpare sönder så är du bara dumsnål om du slänger på en original typ. Det kan vara 1000-lapp eller 2 kanske. Ja. Men som sagt det kan ju vara värt det, absolut. Yes. Sen har vi en Messier elektrisk vattenpump här. Kommer köra på rem även att det är en elektrisk vattenpump då. För att om nu elen skulle krabba eller någonting så är det ju en extra säkerhet att den drivs på rem. Även kommer man ju ha massa, vad heter det? Man kommer köra med massa spärrar och varningar men... Känns ändå som en säkerhet. Skillnaden gentemot SR20 är att den här har multirem. Så att går remmen så går det ju till allt. Ja. Sedan har vi väl en torksylare, det är väl inget speciellt med den. Den funkade förra året och den lär väl funka bra nu. Annars så får du ju... Jag kommer köra med 2 stycken 12-tums elfläktar också. Jag sitter här. 3,5 tums intercooler. Den är ju ny. Den är med ny. Ja, så har jag gjort lite fästen. Ja. Och fästen under till såklart. Men jag orkar inte böja mig riktigt, men ja, ni ser. Jag tycker det är kul med lite finish på grejerna. Så det här är kolfiber. Den, jag vet inte, ser man? Ja. Och den här är kolfiber. Den här kommer bytas ut till kolfiber. Den är med ställd. Sedan kör jag med ett grenrör från Sweden Exhaust. Precision 6870. Den snackade jag om i ett annat avsnitt. Jag kommer köra EGT på varje cylinder för säkerhetens skull. Vissa tycker att det är jävligt onödigt att lägga pengar på givare för jävla massa pengar men... Men tänk så här också, så mycket pengar du har lagt på den här motorn nu så är det inte värt. Nej, då är det dumt att snåla in på säkerhetsgrejer. Kan man lägga några tusenlappar extra för att spara en motor som kostar över 100 000 så då tycker jag det är värt det. Sen kör jag en Tial Wastegate 44 mm. Ingen kopia, den sitter här nere. Den fick jag köpa första gången jag stod i bänken. Då hade jag köpt en Biltema. För det var så jävla bra. Det sa ju folk. Ja, Jag kör Biltema. Det är billigt och bra, sa de. Den mackningen kostade mig betydligt mer än vad den hade behövt göra. Om jag hade köpt en riktig från början. Så det är sådär, man läser sina misstag och köper det billigaste. Det straffar dig själv i längden. Som sagt, det var ju att den hängde ju sig i bänken. Ja. Styrningen då. Styrningen hängde sig i bänken så då fick jag köpa en ny på plats. Och det är denna då. Så det var inte så kul. Nej, men nu har du en bra i alla fall. Sen har vi ju, vad har vi mer att säga? Tryckgivare sitter här nere, jag vet inte om man ser den. Jo, det gör man. Lille tryckgivaren. Oljetryckgivare. Och var ska du ha oljetemp då? Oljetemp kommer sitta i tråget. Och i tråget har du ett uttag för det eller du tar den direkt i botten? Speeding har jag köpt
en adapter då från en, vad fan blir det? M12 eller vad det är i oljeplugg till en åtting då som du skruvar i själva oljepluggen. Så du snor oljepluggen? Ja. Jag sätter med oljetemp. Ja, du bygger om den så det är samma. Aha. Sen har jag en 68 graders termostat. Den sitter här inne. Det kör jag istället för en 82 som jag tror det är original då. För att jag kör med elektrisk vattenpump och då vill man att den öppnar tidigare så den går tidigare då. Och sen blir det ju då 3,5 tums kardan. Den som vi visar här nere, ja. Yes. Och sen LSD-diff då. Kolfiberlameller, den kan jag länka i beskrivningen. Och sen, ja, bakvagnen är ju vägskickad på blästring och pulverlackering. Och där har jag köpt ställbar stav till hela bakvagnen också. Från Jeppspeed, så jag kan justera toe och camber och allting. För nu när jag ska köra så mycket effekt, det är inte jättemycket men... Jo, alltså jag tror att en vanlig Svensson skulle tycka det här är rätt mycket faktiskt. Ja, så vill man kunna justera hjulen för att få så mycket grepp som möjligt. Eftersom att det är delad bakaxel original så när du sänker den så blir det ju automatiskt camber på den. Men om du kör på de här stagen då så kan du ställa ut den så du får 0 camber då. Och när du har 0 camber så har du mest grepp. Men Pierre monterade ju Coolworks bakstället. Så vi kan kolla på det. Ja, kan vi göra. Det spakstället, jag testade faktiskt det innan och tänkte säga det. Jag testade faktiskt att växla lite med det här spakstället, men det var nog det värsta jag har gjort. Jag tror jag behöver träna lite armar eller något för det var typ så här. Så. För att kunna växla med den. Men jag tror nog det kan bli väldigt schysst. Du skulle gått på andra sidan. Jo, jag kan gå runt. Så nu sitter det monterat då. Det är Pierre som hjälper med detta. Han tycker sånt är kul, säger det. Ja, men han tycker alltid det är kul att komma hit och pilla. Det är därför det är roligt när man har kompisar på besök att det faktiskt är någon som liksom sätter sig in i det och sådär. För att det gör ju att det går snabbt för oss att jobba med. Yes, så det är monterat, färdigmonterat. Ganska korta växellägen. Jo, men precis, alltså jag själv, alltså står jag härifrån och försöker växla, alltså det är skitsvårt, men jag tror att när man sitter där i stolen. Man kommer att vänja sig. Ja, jag tror det med. Men man får den väldigt högt upp faktiskt sådär när man sitter i bilen. Som du kanske förstår så är väl inte detta någonting man sätter på en original Supra, utan eller ja, det kan man väl göra, men det är väl lite overkill. Jag har ju byggt smid motor och jag vill inte att till exempel kardanen vrider sig och gav eller att diffen låser sig när man kör, för då kan det gå åt helvete. Så då har jag tänkt lite säkerhet att varför inte helgardera mig typ. Nu när jag kör helt smid motor. Ja. Ja, vi kan snacka lite om min motor då. Toppen är myrafräst, tvättad och blästrad. Och sen så sitter det ett par 269 smidda kammar i. Det finns osmidda också, men jag vill ha smidda. 269 kammarna är väl steg emellan 264 och 272. 272 är rätt så vassa och de har väl... Du kan plocka, med dem kan du plocka 1000 häst ganska lätt. 269 hade jag satsat på ett bra register. Jag tycker det är väl roligare att ha ett bra register hela vägen än att ha ketchup-effekt och mycket effekt där uppe. Så därför har jag valt de kammarna. Sen så sitter det BC ställbar kamdrev. Där. Lite godis. HKS kevlarrem sitter också. Moddad oljepump är det. Den är helt ny. Ja, den sitter ju här bakom. Jag försökte se om man kunde... Ja, där inne. Helt ny. Sen brukar man modda dem. Jag tror man borrar upp kanalerna eller någonting. Det är han som har byggt motorn som är ute. Och hur är det med ventiler och ventilfjädrar? Det är också uppdaterat i toppen då.
Vet du vilket märke? BC. Billetspännare till kameramen. Vet inte riktigt varför man byter den, men det är väl för att den tål med. Jo, det låter väldigt sant faktiskt. Ja. Och sedan så sitter det ARP hela motorn då, toppen. Originalpackning tror jag det. Till mellan topp och block. Ja, jag tror man brukar köra på det. Det är rätt så fantastiskt. Förlåt att jag skrattar, men alltså det är inte många motorer som kanske kan köra originalpackning. Sen är det ju blocket då, där kör vi högkomps, CP pistons då, Karillstakar. Jag kan lägga upp alla specs här också, så se om ni kan läsa själva. Sen sitter det billet mains. Och det skulle väl ändå man kunna säga är en stor grej i blocket då. Ja, billet mainsen håller fast vevaxeln. Över typ 800 Newton så brukar originalkapseln vika sig eller inte mycket stryk, så då kan de lossna. Så därför har jag valt att köra billet mains. Ska man bygga smid så tycker jag att då köper man billet mains. Alltså det är så jäkla dumt att vara snål på de 1000-lapparna. Jag får många tusenlappar skiljer det. Tror billigt, men sen kostar väl 6000 eller någonting, men sen ska du lineborra och allting, så det kanske blir en prisskillnad på 10-12 000. Men sen förstår man ju ändå de som inte gör det, men Ja, det är mycket pengar, men skjuter du motorn på grund av att dina original maincaps, säger du har byggt en smidig motor för 70 000 och så kan du lägga till de här billigt mainsen för 12 000. Då har du ju liksom motorn säkrare, alltså du ångrar dig om du inte har gjort det när det väl händer. Det är många som tänker att det är 10 000 extra, men vad kostar det att bygga en sån här motor? Alltså, ja, förlåt, ja, det är rätt sant faktiskt. Ja, jag tycker det är visa ord från Frasse. så kör vi HD-kolbull till kolvarna, det byter man ut. Man får ju med när man köper kolvar från CP-piston, men det finns bättre och då har jag valt att köra dem. Sen så sitter det ett VVT triggerhjul längst ner, längst fram på vevaxeln då, som läser av vart motorn står. Jag tror det skiljer från original och VVT är väl att den läser av på fler punkter än vad motorn är istället för vad den gör på original då. Så det är ganska vanligt att man byter till VVT triggerhjul. Sen är den ju stressborrad, toppdäckad, moddad oljekanal i blocket. Men det är ju typ standard på när vi bygger smid. Ja, men det tyckte jag var väldigt bra överblick av din motor nu faktiskt. Sen är det lite så här småkrimskram som jag har. Ja. Jag tycker det är kul med detaljer. Jag istället för att köpa svarta rörenkopplingar så köper jag guldiga, och för jag tycker det gör ett bra, alltså ett helt annat intryck också. Istället för att köra allt svart som alla andra gör så kan man lägga till en 5 eller 10, så får du liksom en hel annan finish på allting. Ja, då var jag och Mattias på väg till garaget. Ska kämpa vidare på min motor då, som har varit lite strulig. Den har ju ändå liksom, den har hoppat igång, det har varit lite liv i den, men behöver ju ha lite mer än bara så. Den måste ju kunna gå på tomgång. Så att tändningen har varit jättestrulig. Vi har felsökt, fått fram att elen i sig verkar funka som den ska. Polare som även funnits där och stöttat den, och det är såklart jättetacksamt. Men sen finns det ju alltid de som ska blanda sig på fel sätt liksom. Men nu verkar det ju ändå bli bra, tror vi. Förhoppningsvis så ska det hjälpa att införskaffa en ny kas då. Att jag fick inte någon home-signal, bara trigger i oscilloskopet, men om man mätte ut med multimeter till kasen så fick man signal både på home och trigger. Så det är väl där man undrar vad kan vara fel. Elmässigt verkar det ju funka. Har även då en annan skiva i nu, en uppgraderingsskiva, och det är precis som andra har nämnt också, och det visste jag om sedan tidigare, det är att man kan köpa en uppgraderingsskiva då från original till en som har mycket mindre antal tänder, och även vid synkproblem, vilket jag har nu. Så förhoppningsvis så ska det funka att starta den idag. Ska testa lite själva. Annars så kommer polen komma ut igen. De grabbarna från Hypnotic har ju varit väldigt schyssta och
stöttsamma så att det känns jättebra faktiskt. Det är nästan lite jobbigt att ha för mycket folk liksom. Nu har vi ställt in den, man måste ju ställa den på 0 då. Då ställer man casen i nollläge i förhållande till motorn då, så man nollar motorn. Och sen så i casen då så finns det linjer man ska följa för att få den rätt till kamdrevet då. Vi ska dra på starten nu, jag och Matte, och vår polare satt faktiskt och kollade igenom mappen lite. Och hjälpte oss lite i table och skit. Och kolla så att allting fungerar som det ska, eller såg bra ut. Vi får se hur det går. Jag är skitspänd i alla fall. Är det Matte? Yes, hoppas jag startar. Ja. Nu kör vi. Avgasman då?